Hej och välkomna till en Minecraft-video. Jag kommer spela lite Minecraft och bara mina på min nya Let's Play. Det här kommer nog bli del 7 tror jag. Så jag klipper tills den här världen har laddat klart. Varför laddar den inte? Åh, nu gick det. Jag har mitt snöre här i en gruva. Jag kan skruva upp så här. Så man, ni ser bättre. Ah, nej, nej, jag har gjort halvkål. Min silverpicka har precis stått slut och har jag någon crafting table? Nej, det har jag inte. Så då får vi, ja, jag får gå upp. Så jag klipper till, vänta lite här, min lilla stuga. Jag vill ha en silverpicka, eller jag kan göra två. Jag tror det blir två silverpicka. Jag kan spara det. Jag har guld. Jag kan föra över lite som jag inte ska. Jag hade redan inte nu. Men vänta lite, har jag bara 5 facklor. Jag har bara 5. Som jag kan crafta några mer. Jag kan göra redstone facklor. Men det gör jag. Jag tänker att jag ska göra såna automatiska. Såna som man odlar på. Det tycker jag. Det är ganska bra. Så man odlar, sen kommer det vatten man tar som droppar. Så nu ser jag. Ja, jag klipper tills jag hittar något bra. I helgen, vet du vad som kommer komma då? En sån Pokémon Go-video där jag är ute och letar Pokémon. Det är bättre än ja, visa typ Pokémon. Men nu ska jag fortsätta att mina. Det första som dyker upp är som redstone, det tänker jag ta nu. Hur det med en ett block redstone? Det är kanske mer än två. Hur det är mer än två? Dock. Vad menar jag med det? Det är nog ganska mycket redstone. Jag upptäckte att jag går på det. Det är så. Lyser det. Vänta lite, är det något under det här? Nej. Men det där. Oh, mera. Så. Det var nog allt. Nu ska jag fortsätta gräva. Här är det lite kol, men det tänker jag faktiskt inte ta. Så nu ska jag fortsätta gräva. Oh, så jävla nice! Jag råkar gräva ett block neråt. Gissa vad du var där? Ja, ni ser ju. Så. Guld. Vad är det här? Vad har du hittat? Vad blommor. En blomma där. Där borta är kol. Om en gång. Det var guld där. Så det här är nice. Jag tänker ta det här. Hoppas inte lava där. Guldtrappa. Precis vid kolen. Det här är så nice. Så nice. Jag har massa guldblock på mig. Jag tänker komma upp nu. Hela vägen upp ska jag gå. Så långt här. Men jag kommer ta med mig lite grejer och göra lite grejer där uppe. Oops. Som jag upptäckte att jag hade missat järn här uppe. Det var ganska fel. Och mer än en järnbit. Är det mera? Japp, det är mera. En järnara har jag missat. Så han bit på mig.
något avsnitt. Det var väl allt. Så, fortsätt. Vilken trappan upp? Här. Fan. Jag vill ha någon bra trappa. Här får jag väl. Hoppa upp hela vägen upp. Jag tänker att jag ska göra en trappa istället. Oh, en gris. Jag hittar upp en när jag är borta. Oh, det är natt. Men det som jag ska göra nu är... Oh, en kyckling. Jag behöver mat när jag tar på hård. Mm, varför slåss jag med en pickaxe? Varför gör jag det? Jag kan crafta några redstone-block. Varför droppade jag den? Lustigt. Men... Ja, Det var mitt lilla hus. Jag vill göra en spak här bak. Har jag någon crafting table här? Nej. Då får jag crafta en crafting table. Jag vill ha en ugn också. Har jag typ... Nej, jag fick ju en... Crafting table. Jag tar den. Nej, inte där, inte där. Har jag någon yxa eller något sånt? Nej, nej. Jag får slå den. Nej, händer. Da, da, da. Här kan vi se vad som jag kan crafta. Jag vill ha en sån behöver järn. Vanlig spock. Var är du? Jag tar en träknapp. Nej, den gick inte. Jag sätter den typ. Går här inte. Då får jag väl stänga den med hand. Tråkigt. Men jag behöver en ugn. Jag kan göra två ugnar. Så jag kan ha nere i kryvan också. Jag kommer lägga lite kol här. Och smälta lite sånt här järn. Och smälta guldet sen. I den här kistan. Där ska jag ha värdefulla grejer. Har jag något i inventariet som är värdefullt? Lite lappis. Jag kan lägga över det som är värdefullt i kistan. Ja, det här var det som var värdefullt. Jag hade mer än en stack redstone. Det var ganska nice. Jag lägger inte in guldet. Jag har en bra anledning. För jag ska... Jag har ganska mycket järn. Jag har mycket järn, jag kan crafta ganska mycket. Men jag kommer fortsätta i nästa avsnitt. Och hoppas ni har gillat videon eller prenumerera på min kanal så ni inte missar några avsnitt. Om jag får mer prenumeranter så kommer det komma mer videos. Hejdå!